Hej och välkommen till Maktskolan där jag diskuterar innehållet i min bok Maktspelet, där jag utvecklar lite mer kanske och svarar på frågor jag har fått. Jag anser ju att bra makt, god makt, jag anser att det finns, jag anser att den står på två ben. Det ena benet är tekniker för påverkan, för att få andra att förstå och känna att det man har att komma med faktiskt är bra och viktigt. Det andra är relationsskapande tekniker, där man vårdar relationen med den andra, så man inte använder makt på ett sådant sätt så att det är skadligt för någon annan. Och en av de här relationsskapande teknikerna som har varit väldigt känd och också väldigt missbrukad handlar om någonting som heter återgäldningsprincipen. Vi har nämligen en mekanism i oss, en psykologisk mekanism som gör att om jag ger dig någonting, då vill du automatiskt ge någonting tillbaka till mig. Det har nämligen varit bra för våra samhällens uppbyggnad att vi har den här mekanismen. Om du får mjölk av mig så får jag 4 ägg av dig och så kan vi byta tjänster och varor med varandra och bygga våra samhällen. De som inte gjorde det här, de fick inte vara med. Och så har det funkat fram till ungefär 20-talet då en man kom på att man kunde slå mynt av det här och skapade de här provsmakningarna i butiker på stor skala. Där någon står och lagar mat till en och så får man smaka. Och det där är inte till för att du ska få smaka på mat. Ursprunget till dem är att det skulle väcka återgäldningsprincipen. Du skulle känna att du behöver ge någonting tillbaka. Och eftersom du fått mat så ja, då köper du väl den där tacosåsen då, så klart. Men idag är vi så luttrade med det här. Det går knappt att köpa en tidning utan att man får med ett shampoo eller en DVD eller vad det nu är. Vi förväntar oss att hela tiden få saker utan att behöva ge någonting tillbaka. Så i kommersiella syften i alla fall så har den här återgäldningsprincipen trubbats av en hel del och vi är lite mer vaksamma mot det. Varför fick jag det här? Vad vill de mig? Och så vidare. Men den finns fortfarande där och den är utmärkt att använda när du vill få folk på din sida. Inte genom att manipulera dem dit utan att använda den på ett fint sätt. Och hur gör man det? Jo, ge inte saker. Ge inte en kalender på julen på ditt företag eller vad det nu är. Utan ge bland det finaste som finns. Ge av din tid, ge av din uppmärksamhet, ge av värdefull information. Bjud någon på lunch, sätt dig ner med den här personen och prata med just dem. Det är en ovärderlig present. Ge dem information som du vet att de inte känner till och som kommer vara viktig och bra för dem. Det är en otroligt stark present. Det kan låta banalt men det är det inte. Speciellt inte i den här stressade tiden. Och det kommer väcka återgäldningsprincipen. Ett praktiskt exempel. Jag har en god vän som driver ett IT-bolag. När han får nya kunder så ger han dem en bok. I den här boken så finns det fullt med praktiska tips och lösningar på hur kunderna själva kan hantera just den typen av situationer de har gått till min vän för. Det vill säga, här får alltså hans kunder en manual i hur de inte ska behöva hyra honom. Det låter ju helt självutplånande, visst gör det? I alla fall affärsmässigt. Dessutom är den här boken skriven av hans värsta konkurrent. Hur korkat är det? Faktum är inte alls. Tror du han har förlorat en enda kund på att ge den här boken? Tror du att han får färre uppdrag av dem? Nej. Tror du att de här kunderna älskar honom i hans uppriktighet? Att han till och med ger dem verktygen att lösa saker själva. Han ger dem uppmärksamheten för att han förstår vilken situation de är i. Han ser deras problem. Han ger dem också värdefull information hur de kan lösa situationerna själva. Det är klart att de är mycket mer lojala honom än någon annan konsult de jobbar med. Så väck återgäldningsprincipen och få någonting viktigt tillbaka. Lojalitet eller åsikt eller vad det nu är. Genom att faktiskt ge någon annan någonting värdefullt. Tid, uppmärksamhet, information. Svårare är det inte. I nästa del av maktspelet ska vi titta lite på beröm. Varför det är viktigt och hur dåliga vi egentligen är på det. Vi ses då!